the stage. How are you, Robin? Are you signed? A lot of autographs. Some of them, yes. Some of them, yes. Nåväl! Vill ni vara med och värma upp lite? Det är ju lite varmt, men vi visste ju inte om det skulle vara kallt och varmt. Men ni får gärna dansa med. Är du lite redo? Ja. Helena, varsågod. Kolla, ett steg till.